Hej allihopa, everybody, och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Subnautica Below Zero. Och vi börjar precis där vi slutade i förra avsnittet. Jag är intresserad av vad de här två sakerna betyder här. I förra avsnittet så irrade vi omkring en massa. Men nu känner jag för att irra omkring lite mer på ställen där jag inte har varit. Och så får vi se vad vi gör mer. Det jag vill göra ultimately är att hitta hennes bas. Och jag var här innan förra avsnittet och letade efter litium, och så såg jag de här stora quartz-grejerna och jag bara det där känns som ett klassiskt game developer sätt att ge mig en sekund, att faktiskt visa att okej, för att gå ner här och få mineraler så måste du ha pransuten, för att det är med pransuten som man tar de där grejerna. Men vi har ju inte haft prans. Jag tror att de försöker säga att jag är livrädd. Det här känns genast mycket sämre än vad det gjorde tidigare. Vi behöver vara lite mer agile här, tror jag. Så jag tror att jag ska bara rätta upp mig lite grann här så jag inte hoppar ut. Du ser inte mig, va? Halleluja. Vi måste nog koppla loss lite här. Hur fan är det jag kopplar loss nu igen? Jag kopplar loss allting, gör vi. Det gör vi. Så jag kopplar... fast innan vi gör det här så dricker lite vatten som vi har fullt med sånt. Och så tar vi storage här. Tar med en sista vattenflaska som vi har. Koppla loss så att vi bara har den främre delen. Jag vill inte spränga min prawnsuit nämligen. Så jag tror vi gör så där. Jag vill inte hoppa ut här just nu. Så glider vi ner här. Jo, det jag försökte säga var att jag tror att det är deras sätt att säga att okej, det är bara en prawnsuit som kan ta saker här. Hon hade en prawnsuit, därför borde du följa efter de spåren som vi har lagt ut, för att det betyder att hon kan mina här. Och du sen då, när du har prawnsuten. Och vi har ju prawnsuten, men vi har inte drillarmen. För att få drillarmen så måste vi ha moonpoolen. Och jag har en svag känsla av att eftersom att hon har uppgraderat sin prawnsuit så pass mycket, så måste hon ha en moonpool vid hennes bas. Okej, vi går ner lite djupare här. Så att vi inte blir attackerade av den röda leviathanen. Och där är den där saken som jag trodde man var safe i. I förra säsongen av Subnautica Below Zero. För då åkte jag in i den där och så blev jag attackerad av en haj. Och jag bara wow, jag trodde jag var safe i den här, men det var man inte. Okej, jag håller mig nära botten. Så borde det inte vara så stor fara för mig. Vi åker framåt. Lägg av. Vi dyker ner här. För att det känns som att man kan vara safe här. Fast den är fortfarande efter mig, har jag. Nej, rör mig inte. Jag dyker ner här. Ja, det är någon efter mig. Oh, jag vet inte. Hallå. Okej. Oh. Yes, so we have a trail with more quartz things there, and this is some kind of flower. I want to check out this flower, please. Oh, är det farliga djur här? Nu har jag mitt cyklop på mig, det vill jag inte ha. Jag vet att det är många som brukar fråga, hur får du bort cyklopet i Subnautica? Det är bara att klicka på F6 så får man bort det. Kan jag ta den här? No, I cannot. Finns det silver? Behöver jag inte. Okej, lite nervös för att vara ute och simma här, men jag var tvungen att kolla om de där gick och scanna. Okej, det här går åt två håll. Hello? Oh, here is promising. We have more. Det här är så här stora titanium ores som man bara kan mina med en prawnsuit. Okej, hallå? I hear bad boys. Så, vid förra avsnittet så hittade vi ju mer sån här uranium-titanium. Jag vet inte hur viktigt det är eller vad man ska ha det till, mer än kanske en nuclear reactor. Men det är därför jag inte hoppar ut och plockar mycket sånt just nu, bara så ni vet. Varför är det... Det är läskigt här nu. Det är läskigt att det är så pass öppet här. Det känns som att det här skulle kunna vara en gigantisk leviathan iceworm-hål som har gjort det här. Liksom, det är inga växtligheter, vilket... Prawnsuit, där. I told you this were where the prawnsuits go. Okej. Nu börjar vi närma oss 500 meter djup här. Jag vet inte hur långt in vi kan gå. Okej. Jag hoppar ut. Oh. I heard something scary. I wanna scan this bad boy. Prawnsuit torpedo arm fragment. It's ya boy. Thank you. Behöver vi hitta en till sån. Okej, om vi håller det här djupet som vi har här, så kan vi åka lite in. Men vi får vara försiktiga.
Jag vet inte hur djupt vi kan... Nej, vi kan kanske inte komma längre in. Aj, då måste vi snudda taket här. Nej, det kommer inte gå. Det kommer inte gå. Men jag ser att det ligger någonting där inne som jag vill ha, tror jag. Okej. Upp. Okej, vi kan inte komma in dit. Shit. Vi måste... Varför hoppar jag ut för? Just det, gör jag jämt nu när jag går ut ur den här. Jag måste reparera den här lite så att vi har full repairness i den. Okej. Fan, jag skulle ha tagit en ny power cell såklart. Innan jag gick ut ur alla mina grejer där. Okej, så vi kan inte komma djupare ditåt. Hmm. Är det meningen att man ska hitta en... djup... Vad fan är du för någonting? That's a cool looking fish. It's a cool looking fish. Är det meningen att man ska hitta en så här djuphetsuppgradering till innan man går ner här, eller? All right. Vi är ju, verkar ju vara i något form av stort grottsystem här i alla fall. Oh, what is that? Hello? I don't like... What? Var den där den jag hittade i förra avsnittet kanske? What? You know how many lawsuits are out on me? We found her? You haven't even told me your name. That name comes with a price. You really want to know? Yes, I want to know. The code on the door is 2247. Oh. What? Hello? Ofta vi hittade hit. Jag visste att det var här i närheten någonstans. Jag följde efter tecknena and I found you. You stupid little lady person. Hello? How do I get... Where is the door? Du sa att det fanns en dörr med en kod. Where is the... Var det? Jag måste hitta dörren innan jag kan slå in en kod. Okej? Eller ska jag gå... Nej. Moonpoolen är ju för fan här! Jag råkade använda lite boost. Det var inte meningen. Kan vi stanna? Okej. Jag måste hoppa upp och scanna moonpoolen först. Kan jag scanna den? Oh my... Yes, I can scan the moonpool! Yes, fy fan vad nice. Fy fan vad nice. Är det okej om jag parkerar min lilla sea truck här? Så hoppar jag in om jag kan. Customize... Kan jag customisera den på samma sätt? Nej! Jag trodde jag skulle få en blue... Oh, hallå? Jag trodde jag skulle få en blueprint som gjorde att jag kunde göra exakt likadan. Det var inte så grymt. Jag vill hellre ha den där pruns... Jag vill hellre ha den där prunsuten. Jag vill hellre ha den här prunsuten än någon annan. Kan inte jag bara sno den? Jag borde kunna sno den. Tycker jag. Okej, finns det något mer att scanna här? Det verkar inte sådär. Är det den här vägen jag ska ta in? Oh, här är kodlås. Jag vill också ha kodlås. Varför kan jag inte scanna kodlås för? Jag vill inte att folk ska komma in i min bas utan att de får... Vad sa hon att koden var? 2247. Oh, yes. Hello? This is gonna suck, isn't it? Whoa! Ah! Okay. Hello? Name's Marguerite Maida. Marguerite Maida, hey. What? I owe you? Trained a stalker? How long have you been here? Too long. That alien tablet you had, I needed. You mean this thing? Yes. What do I care what you need? Tuskit. What do you care about? Lady, I want off this jumped up puddle of a planet. If I help you, will you give me the tablet? If you help me, I won't kill you. It's a start. You can stay here to catch your breath. The moment you're ready, get off my sea base. Okej. Okay. What? Det här är ju så coolt. Får jag scanna all din shit eller? Pick up C-truck perimeter defense upgrade. Kan jag få den? Du bryr dig inte ens om jag tar saker. Åh, fy fan vad nice. Okej, okay, nu ska vi scanna skiten ur hennes bas. Vi ska ta allt. Jag scannar Margaret Maida. Hon bryr sig inte ens. Fan vad rädd jag blev när den där hoppade på mig. Okej, okay, kan jag scanna den? Oh, large room glass dome. Oh. That's pretty epic peppic. Jag vill ha en glass dome i min ju. Så att jag kan se upp i himmelen. Okej, så vi kommer alltså att få hjälp. Är du arg på mig? Det känns som att du är lite frozen in time. Dog du? Eller vad fan var det som hände? Kan jag scanna den här? Jag vill ha en sån här också. Jag vill också ha en Reaper Leviathan skalle sådär. Så vi ska hjälpa henne. Så kan hon hjälpa oss. Eller?
Då, om vi hjälper henne att ta sig bort från planeten så kan hon hjälpa oss genom att ge den där alien tablet-grejen. Du måste diska lite här. Städa lite. Du tar inte riktigt hand om ditt hem. På samma sätt som jag gör. Oh, du har ganska mycket frukt. Shower? Yes, please. I would like a shower. Give me this. I can make a really nice home. Toilet? Jag har fan inte bajsat eller kissat på flera veckor, känns det som. Sink? Yes, please. Jag ska scanna allt som går att scanna. Okej? Okay? Och så kommer jag missa någonting. Och så kommer alla skriva det i kommentarerna. Nu missar du att skanna dittan och dattan. Är du helt dum i huvudet eller? Så måste jag åka tillbaka hit bara för att skanna den lilla blomkålsvasen. Eller vad fan det var jag missade. Hallå? Finns det någonting nice här inne? Jag har bättre säng än vad du har i alla fall. Ska jag lära dig hur man gör en bättre säng? Margaret Maida eller vad fan det hette. Kan jag få vad har vi här då? Det fanns inte så mycket mer här. Och skanna. Nu har jag säkert missat någonting. Jag försöker gå runt och kolla ordentligt. Hon har en boxningskudde här. Det är inte så mycket mer än så. Kan jag få den där alien-tableten nu? Dina dörrar är lite för låga för min smak. Jag måste liksom klämma mig emellan. Och det är inte så nice tycker jag. Har du mer pronsio-delar som jag skulle kunna få, tror du? Eller? Nej, okej. Okay. Hallå? Kan vi snacka något mer? Det där är riktigt bra content som du kollar på. Men då känner jag mig ganska nöjd här då. Jag fan fick ju moonpoolen. Så vad kostar det att bygga moonpoolen nu? För att det är där jag är intresserad av. Vad har vi lärt oss för nya saker? Let us see. Vi håller på. Vi fick en Sea Truck Perimeter Defense Upgrade. Lärde vi oss den eller fick vi den? Vi fick den. Nice. Så den behöver vi inte ens göra ju. Vi lärde oss också moonpoolen som kräver titanium ingot, lubricant och LED. Vad fan? Varför är det är så jäkla orimligt allting? Vad det kostar att bygga olika saker. Här liksom en moonpool. Där ett jävligt stort rum som du bygger där du kan liksom placera antingen din sea truck eller din prawns suit, uppgradera den och göra det är liksom avancerad teknologi i den där. Sen så har du och det är liksom bara titanium ingot, lubricant och LED. Inte ens liksom koppar eller data chip eller computer chip eller någonting. Sen har du large room som använder två stycken plasteel ingot. Scanner room använder liksom koppar och guld men inte moon. Jag fattar, det makar ingen sens recepten ibland känner jag. Då var vi färdiga här då, I guess. Men jag känner mig inte riktigt färdig i det här området. Jag känner att vi fortfarande kan utforska lite innan vi drar hem och bygger moonpoolen. Men det som är nice nu när vi kan bygga moonpoolen är att vi kan uppgradera prawnsuiten. Vilken grej var det vi hade till prawnsuiten egentligen som vi kunde uppgradera? Vi kan ha drill arm. Det är nice. Det är riktigt nice. Och sen ska vi se vad det kostar att göra uppgraderingar så att den kan gå djupare såklart. För att prawnsuiten, att den kan drilla, det är jävligt bra. Och då menar jag inte drilla det här när man snurrar på pinnar och sådana saker, utan jag menar drilla som vi borra. Så vi kan få mycket material i sådana stora materialsaker. And here we have something of good times maybe. What could this be? Eller vänta. Är det aquarium module grejen? Vad är det för någonting? Jag kan inte ens se vad det är. Hallå? Jag kan inte se vad det är jag ska scanna här. Scanna den då. Tänk om det är aquarium. Jag vill inte ha aquarium. Vad var det? Blueprints? Jag vet inte vad det var för blueprints. Det var inga blueprints. What? Det var liksom blueprints av en blueprint. Ni vet liksom en så här blå print. Ni vet ritningar som är blåa och vita. Det var en sån vi skannade. Vi skannade en blueprint av en blueprint. Det är blueprint upphöjt till 2 nu. Vänta, har jag åkt ett varv runt hennes bas nu? Och det fanns ingenting mer. Det fanns ingenting som går djupare. Jag kan inte åka djupare i och för sig. Så att det kanske inte spelar någon roll. Jag kan åka 100 meter djupare. Men just det, vi hittade ju dessutom, var har vi den? Där, prawn, nej. Vart la jag den? Där, nej, vad fan la jag den? Där, nya alien templet. Den går ju djupare med, så att vi måste se till att få lite djupuppgraderingar. Vad kostar den nästa djupuppgradering egentligen? Mark 3. Nickel. Vart fan, är det någon som har sett min nickel? Hallå, jag tappar min nickel här någonstans. Så det är nickel. Det är ju inte... Alltså, det är det bara nickel. Alltså, bara vi hittar... Ja. Den gamla uppgraderingen plus 3 nickel. Så bara vi hittar vart nickel finns. Då kan vi göra den. Men problemet är att jag har ju inte sett nickel. Oh, det var en sån jävel där.
Jag tyckte att jag hörde någon som frusta och pusta. Men vad fan, sen kan man få tag på nickel då? Ja, det är det som är frågan, hörni. Jaha, okej. Kanske är det så att vi skulle kunna åka ner här med prawnsuiten, för att om vi uppgraderar prawnsuitens vad heter det? Djup, så att den kan gå djupare, så kanske vi kan gå djupare med bara prawnsuiten där, och där nere kanske det finns nickel till exempel. Men det viktigaste är att kunna gå djupare så att vi kan åka in i det där nya alien-templet, känner jag. Men sen så tror jag också att nu kommer vi nog komma lite längre fram i storyn. Eftersom att nu kommer det bara Robin säga till Sam eller någonting. Bara, we found a crazy old lady in the downhill placement, yes. Och hon bara, oh, nice. Du måste ta, hon är en brottsling eller någonting. Jag tror fan hon är en brottsling alltså. Det är någon, vi kommer ju berätta för Sam att vi har hittat henne. Och då kommer det att bli någon drama kring den skiten. Det tror jag. Det är alltid drama. Det är så jävla mycket drama. Jag kollar lite i de här grottorna med och ser om jag hittar något mer intressant. Hitta lite nickel kanske. Eller? Rennen, har du sett min nickel? Är det någon som har sett min nickel? Jag tror ingen har sett min nyckel. Okay. Nej. All right. Vi rör oss tillbaka. Vi rör oss tillbaka först och främst till resten av våran sea truck. Och så ser vi om vi kan bygga moonpoolen hemma. Tror nämligen att... litium. Tyskt! Litium behövs alltid. Så jag plockar på mig det. Har jag den här hitta ores-grejen i mitt inventory nu? Yes, I do. Ta den där. Och så väljer vi... Prawn, inte ruby, inte gold. Prawn suit, nej. Nickel ore. Den kanske vi kan använda sen. Och mer litium. Jag vill välja LED. Vi måste hitta LED. Jag tror... Agitite. Calaverite. Är det här Calaverite? Men vad fan är Ad... Hur ser den outcroppen ut som jag vill ha då? Inte Argentite. Titanium. Galena är det jag vill ha. Finns det Galena outcrops här? Kanske inte gör. Det finns ju typ Galena outcrops... Alltså typ precis hemma vid basen. Så vi kan hitta LED där i och för sig. Men nu såg jag ju att det fanns lite litium här. Så jag passar på att plocka det. Jag hoppas inte att den röda leviathanen är någonstans i närheten här nu. Men vi måste ta oss tillbaka till... Fan, är den ens? Vart är beaconen för våra andra grejer? Där uppe. Hur fan hamnar den där? Vänta, är jag på fel sida? Oh shit, jag har kommit ut på fel sida. Jag måste ta mig närmare. Jag tänker fan inte offra det där. Och nu vet jag inte om det är något djur i närheten här. Så jag vill fan inte gå ut här längre. Jag blir ju jättenervös och ledsen och rädd. Okej, jag måste ta mig närmare min andra del av sea trucken alltså. Jag tänker inte åka. Vänta, här var ju här jag kom in till henne. Vart åkte jag sen då? Det var rätt upp här. Ja, här var det jag kom ifrån, eller hur? Ajebula. Då är vi lite närmare dit vi ska. För jag tänker inte åka nära marken när den där röda leviathanen är där. Och det, då, för då har den mer tillfälle att döda och få tag på oss. Och vi vill ge den så lite sånt tillfälle som möjligt. Så därför kramar jag marken här. Och sen så åker jag upp här. Och jag bara åker... Kan jag komma emellan här? Tack. Nej, det kan jag inte. Jag är fast. Hej! Hallå där! Kan du stanna där borta, din röda äckliga leviathan, för att ingen tycker om dig. Haha, förutom kanske din mamma, men inte ens hon tycker att du var trevlig. All right, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go ner på stan. Den håller avstånd, va? Okej, 50 meter. 50 meters avstånd minimum. Helst 500 meter. Vem fan attackerar? Vem är det som låter sådär? Vem fan är det som låter sådär? Det låter ju helt sjukt. Kan jag komma in här? Kan jag koppla på den här nu? Koppel. Yes, okej, vi har kopplat på alla våra grejer. Backing up. För att vi är inte så jäkla smidiga. Så om backing up. Innan vi vänder på oss. Backing up. I'm backing up. All right. Nu tar vi oss hem. Bygger en moonpool. Uppgraderar våra grejer. Och lever life. Det där jag vill. Jag vill leva life. Jag vet inte mer, men jag känner verkligen för att leva lite life just nu. Vad var det som hände egentligen? Tyskt! Jag har inte tid nu. Vad var det som hände egentligen? Jag brukade vara the fastest boy alive.
Nu är jag liksom slowboy McSlowface här, känner jag. Det går ju aslångsamt. Och jag har, fan, jag måste laga allting. Oh, fan, och min bas ser ut som ett könsorgan. Fan, det går inte bra för mig just nu, okej? Okay? Fast det går ganska bra för mig just nu. Vi har ju för fan moonpool. Okej, okay, nu ska vi se här. Vi ska plocka på oss lite grejer som vi ska lägga in i basen. För att nu har vi ganska fullt här i... ja, i storage och grejer. Här har vi massa saker, till exempel. Där har vi mer vatten, vad fan. De här grejerna kanske är bra att ha här i och för sig. Det där ska vara där. Det där ska inte vara där. De här grejerna kan vi plocka med oss. Vi hittade en massa iron cubes. När hittar vi iron cubes? I don't know. Snö, den här, vad fan hette den? Jag kommer inte ens ihåg vad den, det jag kommer ihåg att snölarsa. Just det, vi måste rädda snölarsa någon gång med. Det får vi ta i framtiden, det är inte superviktigt. Jag vill inte gå, jag vill inte gå dit. Jag vill inte gå till den där icewormen, okej? Okay? Den är ju hemsk. All right, det var det. Då kan vi gå ut här och så plockar vi med oss våra power cells här. Den är 68%, give me that. Och den här är helt tom, give me that. Så gör vi så, och så kan vi smacka i de andra power cellsen som vi har här någonstans. Var har vi dem? Vart la jag dem? De ligger här. Vi tar 100% och 100%. Okej, okay, så vi ska lägga all fokus just nu på att bygga våran moonpool, som sagt, så att vi kan uppgradera saker. Men som vanligt så är det mycket andra saker som man måste fixa här i Subnautica. Du måste lägga av dig allting som du har hittat. Du måste... ladda batterier, du måste ta ut batterier som redan är laddade. Och det är mycket nu, okej? Okay? Jag måste ha en nytt skåp måste jag ha med. Fan, jag känner mig som ett jävla skåp alltså. Okej, okay, jag fick en liten knäpp här och bara började ändra i basen massor. Så det blev nog klippt hit tills att det var... oj, jag var inte riktigt klar här såg jag nu. Men jag har flyttat på nu alla skåp som var här. Och även fabricatorn. Vi kanske ska flytta på de här battery och power cell charger också. Och jag gjorde lite rum här. Det här kommer vara mitt storage slash där jag gör saker slash vad som helst rum. Jag byggde en liten vägg här som skulle avskilja. Men tydligen så kopplar den inte ihop här. Jag testar, ja, innan ni skriver i kommentarerna, ja, men det är för att du har ett skåp där. Så testade jag faktiskt där innan jag satte dit skåpet. Men det går liksom inte att bygga en vägg ihop här, det var lite konstigt. Men jag har i alla fall en avskiljningsvägg. Jag flyttade också min hatch. Så att jag kommer ut direkt här. För jag har märkt att jag, av någon anledning så parkerar jag alltid här med min C-truck. Så tänkte jag att ja, då kan det väl bra att ha en hatch som går ut dit. Och jag har även fyllt upp här nu med massa vatten, massa nutrient block och sen även några till nutrient block här. För att vi behöver inget vatten och inget mat när vi väl är i basen. Så jag flyttar över allting dit. För att när vi är här så kan vi bara plocka massa frukt och äta där. För då får vi upp både hunger och törst. Så jag har en wall locker här som vi kan fylla med projekt liksom. Om jag vet att okej. Okay, som till exempel, jag skulle kunna lägga in en advanced wiring kit här nu. För vi ska ju uppgradera den där maintenance-grejen igen. Av någon jävla anledning. Vi måste ju bara hitta ett till alien-skepp som vi kan sno shipwreck salvage ifrån. Men då kan vi lägga liksom den här i och då vet vi att okej, okay, men vi vill ha den till framtiden sen. Eller något annat projekt. Och här i så har jag titanium och även quartz. Jag kommer dela lite på vissa här skåp här nu för att jag vet att jag använder mer titanium och quartz än vad jag liksom skulle fylla upp en hel låda med. I alla fall för tillfället. Och sen här har vi mycket koppar och mycket guld. Här har vi lite mer ädelmetaller. Guld är väl en ädelmetall och silver är väl också det. Men jag bara gillar att ha det så här. Jag vet vart jag har det och det är det som är det viktiga. Det är led, det är litium, det är diamonds, det är ruby, det är magnetite, Pokémon-jäveln. Night crystals och iron cubes. Jag vet inte varför jag har iron cubes där, men de är där. Här är lite mer färdiga saker. Jag menar, silicon rubber är ingenting du hittar ute i naturen. Den har jag gjort. Copper wire, hydrochloric acid, lubricant, reactor rod, lite tools and flare. Och sen i den här är sånt som vi hittar ute i naturen. Så crystalline sulfur kommer ju från den här sprängfisken, va? Så vi tar det och lägger i den här storage uniten. Och sen så har vi lite ägg som jag inte vet vad jag ska göra med än. Och table coral sample. Där ionbatteriet slänger vi in då i denna här. Och sen har vi två stycken tomma som jag inte vet vad jag ska göra med än. Det kanske blir en extra titanium om vi lyckas fylla upp en sån här. Jag vet inte. Men vi har projektlådan där också till exempel. Men det var inte det vi skulle göra. Men jag blev bara helt fast i det och spenderade för lite för lång tid på det. Och hämta material och grejer. Men vi har också hämtat material då till 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Två stycken titanium ingots. Vi har
en lubricant. Och vi har inte i den. Det kommer ta ett tag innan jag lär mig exakt vad som är vart. Två stycken LED. Och med det så kan vi göra alltså två stycken titanium ingots. Och sen så kan vi bygga moonpoolen. Frågan är nu bara exakt var vi ska ha moonpoolen. Jag tror att jag har en liten idé. Vi har ju liksom redan byggt ut här med den... Med det här stora rummet. Men jag gillar ändå tanken av att vi ska ha moonpoolen här någonstans. Och kan jag ha den kopplad ovanifrån? Kopplas den ihop om jag bygger så? Det måste jag testa. Oh, det var inte bra för min hull strength, såg jag nu. Den kopplas inte ens ihop ju. Okej, jag trodde det såg ut som att det skulle kopplas ihop först. Damn it. Men vi måste stärka upp våran bas lite med. Liksom mer än 70% av våran bas hänger ju för fan utanför en klippa nu. Utan något stöd överhuvudtaget. Den här blytunga saken stöds av de här pelarna här. Det är inte bra. Så vi bygger ut på den kanske. Jag vet inte. Ska vi... Ja, jag tänker ändå att moonpoolen passar här. Sådär. Så man kan gå in till moonpoolen. Det tycker ändå jag. Jag är ändå mest på den här sidan av basen. Så jag tänker att här passar att ha en moonpool. Men vi måste förstärka den här lite grann nu. Vad kostar det att göra en sån här förstärkningsgrej? Litium och titanium. Okej, vi springer in och hämtar det. Och lagar till våran bas innan den går sönder ordentligt. Vad kostar det förresten att bygga en vägg? För en vägg... Det kostar bara en titanium. Okej, då gör vi det lätt. Väggen gav också lite strukturell... Vad fan det nu heter. Strukturellt engagemang. Så om jag bygger en vägg... Ska jag bygga in den här väggen så? Då blir det lite som ett lite mer rum. Det kan vi göra. Kolla nu. Plus 0,2. Det var ju inte så nice. Där kan ju inte... 0,2 kommer ju ingen vart med. Men då kanske vi gör en sån, var det en litium sa vi. För att göra en förstärkningsgrej. Jag vill inte att det ska börja bli hål. Fan, har jag inte tillräckligt med litium. Eller tillräckligt med titanium menar jag. Så vi måste göra så här. Och sen hitta något titanium här lite snabbt. Är det någon som har gömt titanium här någonstans? Hallå, där är en titanium. 1, 2, 3. Yes, nice. Bra. Fan, jag har inte ens kollat i moonpoolen än. Jag byggde den och sen bara wow, där har vi byggt den. Det var ju som ingenting. Fuck, vart ska jag förstärka ens? Jag måste tänka. Vi kan förstärka den väggen. Det blir skitbra. Och då får vi plus ganska mycket i hull strength tror jag. Plus 7, ja. Så, bara vi håller oss runt 20 så där så känner jag mig ganska nöjd. Jag vill bara inte att det ska börja spricka överallt, okej? Okay? Och vi tappar saker. Men nu har vi moonpoolen här. Vilket är fett nice. Så, jag vet inte varför jag sa fett nice. Jag säger aldrig fett nice. Men det var fett nice, okej. Okay. Ska vi köra in... Våran prawn suit först kanske. Se vad vi kan göra med den. Känner jag. Kan jag hoppa upp? Hela vägen upp. Tar jag mig hela vägen upp. Prawn suit. In. Haha! We did the thing. The prawn suit is in. Och nu, just det. Okej, jag hoppar när jag gör sådär. Det är ju bra att veta. Vi måste ju göra en vehicle upgrade console. Ja, oh, det var därför man inte behövde computer chip och copper wire och grejer. Damn it, då måste vi hitta lite mer titanium då. För att jag har inget titanium kvar nu. Så, okej. Okay. Där har vi min scanner i handen också. Så vi behöver titanium, computer chip och copper wire. Vi ska se om vi kan göra computer chip först och främst. Vi har ju copper wire. Och då slänger vi in den i vår lilla projektlåda här. Vad är det man behöver göra för att göra computer chip nu igen? Jag glömmer alltid bort computer chip. Det är table coral och sen någonting mer. Table coral, gold och copper wire. Ja, men då behöver vi använda den här även. Gold. Table coral har vi här. Smackar in det. Inte i den där. Det där är ingen fabricator. Det där var vår projektlåda. Så vi gör ett computer chip. Och sen så behöver vi en till copper wire till själva konsolen. Och så behöver vi bara springa ut då och hämta... Lite titanium. Så jag ger mig ut och hittar lite titanium. För att nu måste jag börja röra mig en bit bort. För jag har länsat ganska mycket av det som har varit i närheten här. All right. Nu har vi det som behövs. Och det är en fisk som simmar inne i min bas. Hur kom du... Hur kom du in hit? Why are you in my base?
Jag har inte ens skannat Hoop för sen, tror jag. Okej, du får bo här inne då. Oh, du måste ha hoppat in i moonpoolen. Okej, men du får bo här inne. Men bara du inte dör av att inte få något vatten. Du drunknar ju liksom i luft. Så att se upp bara. Jag tycker om dig och vill att du ska vara kvar här länge. Vi hittade lite koppar, vi hittade lite quartz, vi hittade lite extra titanium. Och vi hittade även lite... Hallå, Jöns, du får gärna vara här, men ta det lugnt bara. Jag hittade även så vi kan göra lite mer vatten. Jag vet inte exakt vart jag ska flytta mina battery och power cell chargers. Ska jag ha dem här kanske? Vi flyttar på dem sen. Men först så bygger vi den här mobile vehicle bay-grejen som inte är en mobile vehicle bay, men en vehicle upgrade console. En vehicle upgrade console. Vart ska vi ha den? Här har vi showers och grejer. Nice. Vehicle upgrade console. Vehicle upgrade console. Den ska vi ha. På vilken sida vill vi ha den då? Vi kan ha den där, vi kan ha den där. Jag har alltid haft den på en bortre sida. Här. Bygger den. Nice. Okej. Här har vi där vi kan göra våra uppgraderingssaker. Så nickel är någonting som vi vill ha, men det kan vi inte ha nu. Pronsuit drill arm kan vi ju göra. Den där har vi inte alla grejer till. Vi kan göra pronsuit drill arm direkt, va? Nästan, tror jag. 5 titanium, litium och diamond. Vi behöver hittar vi 5 extra titanium? Eller hittar vi bara 4 extra titanium? Jöns, var är du? Har du redan lämnat mig? Jöns? Nej. Jag tror Jöns har lämnat oss. God damn it, Jöns. Jag sa att du inte skulle lämna mig och så gjorde du det. Det var det första du gjorde. Fy fan vad taskigt. Vi tar med de här nu när jag ändå är här. Så, och så gör man bara så här för man får tillbaka allting. Det är det som jag tycker är nice. Allting som du bygger är liksom inte satt i sten. För att bara du deconstructar den så får du tillbaka alla grejer som du använder för att bygga den. Så då kan jag bara flytta på den genom att gå hit och sen ska jag sätta då interior modules, säger vi power cell charger. Kan vi inte sätta här någonstans tydligen? Jo, vi kan sätta den där nere. Och sen kanske i vägen där. Vi kanske bara ska ha dem här innan vi går ut liksom. Så kan vi plocka med dem. Jöns, du är här! Nice, jag visste att Jöns inte skulle lämna mig. Jöns tycker om mig för mycket, vet ni. Han vågar inte lämna mig. Så, och sen battery charger där. Nice. Så. Och just det, vi skulle hämta titanium också. Jag glömmer fan bort vad det är vi ska ha. Jag glömmer bort att göra allting som jag ska göra. Det kanske är bäst. Oh, headlamp kunde vi göra med, ja. Battery powered all environment head mounted light source. Den blir också göra. Jag hade glömt bort att vi hade hittat den. Vad tror jag såg den nu. Pronsuit drill arm. Den här vill vi ha. Så 5 titanium. Vi hade 4. Vi behöver en till titanium. God damn it. Och så behöver vi litium. Vi behöver bara en litium faktiskt. Som gör så där. Och sen så behöver vi diamond. 1, 2, 3, 4 diamond. Så vi smackar in alla de grejerna här. Men inte min titanium. För en titanium sparar vi. Och så tar vi det här ion-batteriet. Är det slöseri att göra den här headlampen? Eller är det ett ion-batteri asvärt? Den är ganska dyr att göra. Men jag känner att fan en lampa hela tiden på huvudet kan vara rätt nice. Kan vi göra glas? Var det enamel glass eller var det vanligt glas? Jag tror bara var vanligt glas. Om jag gör glas. Kan jag nu göra en headlamp? Oh yes. Let's make a headlamp. See how it goes. There it is. Battery powered all environment head mounted light source. Kan jag sätta den liksom? Nej. Hey. Men. Då kommer jag tappa syre mycket snabbare. Right? Conserves oxygen when diving deeper. Oh, så jag vet inte hur värd den här var. Eller, den är ganska nice liksom. Vi får se om vi använder den. Vi kan spara den här inne. Alltså jag går ju på ganska djupa djup ibland. Och då vill man ju kunna andas ganska bra i de djupa djupen. Så jag tror jag lämnar den headlampen där. Men vi har gjort den i alla fall. Nu måste jag gå ut och hämta lite mer titanium. Som vanligt. Knasbas. Woo. Vart man än ska måste man först gå till knasbas. Woo. Om man inte vet vad man ska göra ska man till knasbas för att höra vad Jöns har tagit vägen. Har du försvunnit igen, Jöns? Damn it. Man kan inte lämna honom ur sikte i en... Ja, där är du. Har du hittat ditt hörn nu?
Jöns har hittat sitt hörn. Där kommer Jöns alltid bo. Jöns, om jag sen spar... Oh, du puttar på mig. Du tycker om mig. Du gillar mig. Om jag sen sparar efter att det här avsnittet är slut och sen kommer tillbaka för att spela igen och du inte är här, förstår du hur mycket jag kommer gråta då, eller? Du måste vara kvar här. Okej, okay, Jöns? Tycker om dig. Nu har vi nog tillräckligt, jajamän, för att göra the drill arm to the prawn suit thingamajam. Let's try it out. Så vi går till den här. Vi smackar dit en prawn suit drill arm. Som vi behöver då smacka dit såklart på själva prawn suiten. Men innan vi gör någonting, så ska vi ju döpa vår prawn suit till någonting. Det blir Palle Paltface här. Och basfärg. Vad ska vi ha för färg? Jag vill ha någonting som sticker ut så jag kan se den. Rosa är en riktigt bra färg, hörde ni. För att rosa ser man på så jäkla långt avstånd. Så jag gillar att ha det. Och namnet får svart. Så, done. Look at this beautiful thing. Så hoppar vi ut. Visst, vi måste. Oh, tack så mycket. Ta det lugnt. Vi landar här. Nice. Jag vill nu lägga till en upgrade. Och den upgraden är en prawn suit drill arm. Let's see how this bad boy works. Så nu har vi den på höger här. Kan jag drilla den här? Jag drillar till med lite oxygen. Jag tror jag kan använda den här för att göra skada med. Ja, den dog. Det var Jöns brorsa som jag dödade där, tror jag. Så... Palle Paltface är klar. Moonpoolen är klar. Vad har vi nu att göra? Jag känner mig lite överväldigad över saker som det finns att göra i det här spelet just nu. För att vi måste hitta något mer skepp. Något mer äckelskepp måste vi hitta så vi kan få en metal salvage grej så vi kan fixa maintenance request. Så där får vi ju ge oss på jakt efter. Jag vet inte. Det måste ju vara liksom på botten någonstans, men det kan ju inte vara nere i en grotta liksom, så vi kanske får scanna lite mer där borta vid äckelskeppen. Men det jobbiga där är ju att det finns leviathans och grejer. Sen, Jöns är här och jag kommer sakna dig massor. Men sen också, det där är ju ett problem. Snölarsa är där borta och är ledsen. Jag tror att vi får gå på ett räddningsuppdrag för att rädda Snölarsa. Men det kommer vi göra i nästa avsnitt. För det var tyvärr all tid som jag hade för Subnautica Below Zero idag. Om du gillar Subnautica Below Zero och vill se mer, så gilla gärna den här videon. Prenumerera, dela den med din mor och far och alla dina barn. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. And that's the way the cookie crumbles. Nu sparar jag här och så hoppas jag, Jöns, att du inte försvinner tills nästa gång vi ses igen, okej? Okay? Jag kommer spara här.